Hej! Det är Jakob Skilström. Du kanske kommer ihåg min cover på Mamma Gamma med The Alan Parsons Project. Det finns en lite kul bakgrund kring hur det gick till när jag spelade in den. Det var nämligen så här att ljudet som hörs i filmen är egentligen, som jag kallar det, en studioinspelning. Och jag spelade liksom en playback till den. Grejen var det då att emellan de två inspelningstillfällena så transponerade jag cembalon så att det vart synkad med mina syntar och inte synkad med barockinstrument. Och när jag då gjorde inspelningen så lät det så här tokigt. Men det är inte allt. Det lät ännu tokigare när jag mixade ihop ljudet med bilden i mitt redigeringsprogram. Då lät det så här. Så nu vet du hur det gick till när jag spelade in cembalo-covern på Mamma Gamma med The Alan Parsons Project. Den covern länkar jag till här. Hej då! Vi ses snart igen.